Tjena mors, mitt namn är Jonny. Fråga mig inte hur, men på något sätt har jag lyckats överleva 2 år här på Chalmers. Jag har väl aldrig riktigt varit en plugghäst egentligen. Jag undrar helt ärligt hur jag kommit så här långt i plugget. Å andra sidan har jag ju kunnat snegla över vad min polare Lasse svarat på alla tentor. Men nu har jag ett problem. Den här terminen läser jag och Lasse olika kurser. Och jag vet inte hur man pluggar inför ett prov. Jag fattar inte hur alla andra pluggnissar orkar med att plugga. Det faller mig inte direkt i smaken. Dock är det ju så att morsan har lovat att jag ska få köpa en röd Crescent Compact om jag klarar tentan. Men jag har en genial idé. Eller ja, jag har hört att det ska finnas ett facit inför tentan. Om jag bara hade fått tag på den så kommer jag ju få godkänt och få lov att köpa moppen som morsan lovat. Tjena Conny! Ja, hej Jonny! Just det, Conny. Conny. Min morsa och Connys morsa umgås mycket ihop. Så jag och Conny har känt varandra i många år. Det var egentligen hans idé att börja plugga. Och jag visste inte vad jag skulle göra så jag hängde på honom. Vart är ni i skolan idag? Ja, det är ju så typiskt. Tommy skäll ut mig igen. Asså. Ja. Conny, Ja. vad har du sagt om västra tuschpennan? Den funkar inte. Vad ska jag göra? Jag har aldrig haft Tommy som examinator innan. Ryktena säger att han älskar kaffe mer än livet självt. Det kan jag väl lite förstå. För hans liv verkar ju vara präglat av ordning och reda hela tiden. Det är kanske därför vi inte klickat riktigt. Ja, alltså jag är lite knipa kan man väl säga. Ja, vadå då? Du vet den här moppen jag snackat om? Ja. Morsan har ju lovat att jag ska få köpa den moppen. Bara om jag klarar tentan. Men Lasse är ju anledningen till att jag klarat alla tentor. Men nu läser vi olika kurser. Ja, jag brukar inte gå så bra för mig heller. Jag tror inte jag kommer klara det denna gången med. Alltså tror du inte Tommy har facit i tentan någonstans? Tror du inte det? Måste han ha. För om vi skulle hitta facit i tentan då hade vi kunnat kopiera svaren och klara tentan. Ja. Du, kom hem till mig sen ikväll och så snackar vi lite om det här. Ja, så gör jag. Ja, ha det bra. Ja, hej. Ska du ha något? Ja, har du vatten? Ja, vatten har jag. Okej. Så om du hade varit Tommy, vad hade du lagt tentan? Ja, jag hade lagt den på kontoret. Jag gillar ordning och reda på saker och ting. Borde spionera på honom. Du som brukar vara inne vid skolan, vet du vart han brukar hålla hus? Nej, inte riktigt. Men han brukar alltid klampa upp till kontoret innan lunch. Borde kolla där. Jag är så hungrig. Klaffen Conny. Ja, vadå? Det är falukorv idag. Nej, klaffen Conny. Kolla klaffen. Vi följer efter. måste vara hans kontor. Vi smyger in när han har gått.
Där är den ju! Dörren är ju låst. Du bara sparka in den. Nej, din idiot. Det märker han ju. Det borde finnas en nyckel eller något. Shit, vi sticker. Men grabbar, vad håller ni på med? Nej, alltså, vi håller inte på med något. Det här är Rolf, eller Roffe som vi kallar han. Klassens pratkvarn. Han kan snacka om precis vad som helst och få det att låta intressant. Oftast. Det kan bli lite tröttsamt. Men ärligt talat, han är inte så dum att ha i vissa lägen. Jo, men alltså någonting vet jag att ni håller på med. Förut så sprang ni upp efter Tommy och nu så kommer ni springa efter 2 jönsar. Alltså någonting är det. Nej, alltså vi tänkte bara kolla vart Tommy har allt sitt kaffe. Det borde alla veta. De har ett kaffeskåp uppe på lärarrummet som de har låst för att det är så dyrbart kaffe där inne. Och Tommy han går alltid dit varenda heltimme och det har han gjort ända sedan start. Och det borde alla veta fast du är aldrig här. Vet du något mer om Tommy? Uppenbarligen så är det någonting. Vad är det ni håller på med? Kan ni inte bara säga? Vi planerar en kupp. Va? En kupp? Ja, en kupp. Kom hem till mig så kommer jag berätta mer. Okej då. Bra. Alltså du kunde ju hjälpt till lite. Vadå, det gick ju bra eller? Kom nu. Tjenare Roffe. Ja men tjenare Johnny. Välkommen. Tackar. Ja, hej Conny. Kör då. Grabbar. Tommy har ju då ett facit inför tentan. När vi spanar på Tommy så låg facit på hans kontor. Men det är låst till hans kontor. Det kräver en särskild nyckel. Men grabbar, varför pluggar ni inte bara till tentan? Det är inte alltid så lätt alltså. Nej, alltså vi måste bara egentligen komma in på hans kontor. Men i så fall, han går ju och dricker kaffe varje heltimme. Varför smyger ni inte in då? Jo, det är smart, men det är alldeles för kort tid att leta. Alltså... Ja, vi snor allt kaffe då. Klaffen Conny, hur hade du tänkt att det skulle funka? Nej men, det hade fungerat. Om Tom behöver gå och hämta nytt kaffe ur kaffeskåpet som vi har tömt, då så kommer det köpa mer tid för oss. Enda problemet är ju det här kodlåset som finns till kaffeskåpet. Men grabbar, det hade jag kunnat fixa. Jag vet inte Roffe, alltså vi måste ju fortfarande komma in på hans kontor. Jag har ju läst att det finns tjuvar som sätter tejp på låset så att det inte går igen. Det kanske hade funkat. Det hade nog kunnat funka. Men alltså, vi måste ju fortfarande ha en möjlighet att sätta tejpen på låset. Ja. Men jag hade nog kunnat boka ett möte med Tommy. Tommy, han måste ändå prata med mig angående all min frånvaro i kursen. Och jag hade nog kunnat lösa det i samband med det. Jo, men det hade nog kunnat fungera då. Men kommer inte Tommy märka ifall vi tar facit? Jag har tänkt på det här. Vi måste lösa en kopia av mappen. Men kan du lösa det, Conny? Ja, såklart. Lysande. Roffe, du fixar koden. Conny, du fixar mappen. Jag bokar ett möte med Tommy. Det blir bra. Ja.
hej Jonny. Välkommen. Ja, du har ju ganska mycket frånvaro på den här kursen. Det är föreläsningar, det är obligatoriska moment inför tentan som du saknar. Hur tänker du kring det? Ja du Tommy, jag kan lova dig att jag kommer klara tentan trots all min frånvaro i kursen. Omöjligt. Är du säker? Ja, får vi se. Lycka till. Nej, det var inget mer. Du kan gå nu. Adjö magistern. Adjö. Okej, alla redo för kuppen nu? Jajamän. Här är planen. Vi tar oss in i lärarrummet precis innan klockan 6 för att undgå att bli påkomna. Proffe, du tar position i sofforna. Du håller koll på Tommys kontor och kaffeskåpet. Du har koll på tiderna och även Tommys rörelser. Uppdaterar oss via walkie-talkie. Conny, du går till kaffeskåpet och tömmer skåpet på kaffe. Det kommer du göra genom att låsa upp med den koden du får, Roffe. Du tömmer skåpet på kaffe innan Tommy kommer. Jag kommer att gömma mig utanför Tommys kontor. Tommy kommer gå ut prick klockan 6 och gå och hämta kaffe. Men eftersom att han inte hittar något kaffe så kommer han gå till kaffeförrådet. Det kommer ge oss gott om tid för mig att ta mig in på kontoret och leta efter mappen. Sen tar vi oss försiktigt ut utan att bli påkomna. Och där är vi i guldzonen. Okej, är alla med? Ja, Så vad skulle jag göra? men. Kommer du inte ihåg att jag gav dig en kod precis? Du skulle använda den för att ta kaffet. Ja, just det. Kaffet, ja. Okej, är alla med? Ja, kaffet. Nu kör vi grabbar. Nu kör vi. Kör vi. Hur går det egentligen Conny? Det borde inte ta så lång tid. Det är bara någon knapp minut kvar innan Tommy kommer. Fan Roffe, det funkar inte, det var fel på koden. Nej, det är det inte Conny. 20 sekunder innan Tommy kommer. Fokusera nu. Tiden är ute. Klockan är 6. Tommy är i rörelse. Vad fan, det kan få ett slut nu igen. Så vad är den då? Senast stod den ju ute på bordet. Det här var inte planerat.
var är kaffet någonstans? Jaha. Nej, jag trodde faktiskt inte att vi skulle lyckas. Nej, när Tommy gick ut mot rummet, då trodde jag det var kört. Men vi lyckades ju. Ja, jag trodde aldrig det skulle gå. Men det gjorde det till slut. Ja, det är lysande. Ja, men grabbar, vad gör vi med resten då? Jag vet inte. Ta hem det. Fira. Imorgon har vi en tenta, hörni. Vi grejar det här. Nu kör vi. Ja! Tjena mors. Här sitter jag på den viktigaste tentan i mitt liv med fel facit i hand. Nu i efterhand hade det varit smart att dubbelkolla så namnet på facit stämde när jag tog det. Men man kan ju inte alltid ha tur här i livet. Moppedrömmen är död om jag inte lyckas hitta något annat sätt att få godkänt. Vem vet, man hade kanske kunnat ändra betyget i efterhand.